Varför lanserar Nibe Energy System en digital produktkatalog? Jo, det gör vi för att vi såg en utmaning med den här gamla traditionella produktpärmen. Vi har haft den här röda, tjocka. Vi såg att det fanns en utmaning att hålla den uppdaterad och distribuera den till våra proffsanvändare. Så därför lanserar vi en digital produktkatalog nu. Hur ska man som proffsanvändare använda den digitala produktkatalogen? Katalogen finns ju då tillgänglig via webben och du kan då besöka den via din dator, via plattan och du kan använda den även i telefonen. Det vill säga du kan ju sitta i din bil och besöka den här sidan och ta del av våra produktblad och information. Vilka fördelar får man som proffsanvändare av att ha tillgång till en sån här digital version? När den är digital så är den ju alltid uppdaterad, den är alltid tillgänglig och det gör ju också att det är väldigt lätt att söka och hitta den information du vill komma åt helt enkelt. Och vilka sätt får man tag i den här katalogen? Hur gör man för att få händerna på den? Hur man gör? Du besöker ju vår hemsida på webben. Det vill säga du kan hitta den under nibe.se/produktblad. Där finns den. Tack så mycket. Joakim Engstrand, ansvarig teknisk dokumentation på Nibe. Tack.